Mitt i allt mörker just nu är det skönt att se hur medmänskligheten mobiliserar. Det känns i och för sig fel att använda krigsmetaforer för medmänsklighet. Den kanske inte mobiliserar. Men visst är det fint att se hur solidariteten trots allt är på sån fram, inte marsch då, utan framdans genom världen just nu. Ja, det är svårt med språket. Och inte minst när en del av våra bästa ord kidnappas och får en förskjuten betydelse. Detta har jag märkt på sistone med ordet mångfald. Allt oftare hör jag folk förklara att mångfald är bra, för det ökar lönsamheten. Därför behöver vi fler kvinnor i bolagsstyrelser. Det har ingenting med rättvisa och demokrati att göra. På samma sätt behöver vi fler duktiga med olika bakgrunder och funktionsvariationer, för det ökar tillväxten. Och så är det säkert. Men om vi behöver någon, så behöver vi alla. Om vi på riktigt är för mångfald, Vore det enfald att tro att vi kan gallra? Och visst behöver vi fler krediga kreatörer, innovatörer och öppensinnade entreprenörer. Men vi behöver också fler ostämda körer, nedstämda flanörer och instängda korsordskonstruktörer. Vi behöver fler eldsjälar som kan fixa och fila och vi behöver fler utbrända som bara behöver vila. Vi behöver fler som inte har någon inre frid, fler ungdomar på glid, fler 40-åriga skidåkare utan glid och fler som bara bidar sin tid. Vi behöver fler guldvinnande atleter och vi behöver fler fullständigt oanvändbara poeter. Vi behöver fler som alltid blev valda sist på gympan på 80-talet, som aldrig orkar vandra. Vi behöver fler som vet allt om guldvivor, men som inte kan kommunicera med andra. Vi behöver fler med tvångstankar som måste sjunga “det är härligt när man får lätta ankar varje gång de tvättar händerna”. Vi behöver fler ödmjuka och tacksamma. Och fler som kräver sin rätt och inte ber om ursäkt för allt med detsamma. Vi behöver fler med lite jävla namma Och fler med lite jävla skitsamma. Vi behöver fler lönsamma som raskar över isen. Och fler olönsamma som fördjupar eurokrisen. Trevliga, välanpassade behöver vi fler och vi behöver fler som aldrig ler. Trötta, nötta, kantstötta, som inte är ute efter det du anser vara det självklart götta. Vi behöver fler som älskar när utmaningen stiger, fler naiva som Nasse, fler pigga som tiger, fler hipstrar som rostar kaffe i renoverade svinstior och vi behöver fler obotliga pessimister som Ior. Vi behöver fler socialt kompetenta som aldrig slutar drömma, och vi behöver fler totalt dementa som aldrig slutar glömma. Vi behöver fler kvinnor i maktposition som visar framfötterna. Vi behöver fler kvinnor i maktposition som inte visar framfötterna. Fler män i bolagsstyrelser som står och skriker, visa framfötterna, visa framfötterna. Och vi behöver fler som förklarar för dessa män att kompetensen inte sitter i bananen eller nötterna. Vi behöver fler som står upp för det de tror på. Fler som sitter ner i 70 år och undrar vad de egentligen tror på. Fler som ligger ner för det de tror på. Fler som duger. Fler som suger ur ett nyttoperspektiv. Som ser helt andra värden med sina liv. Vi behöver fler av alla dessa. Tills det räcker och blir över. Och då är det de som blir över som vi behöver. Det sägs att jorden tillhör alla. Men den tillhör inte någon. Vi tillhör den. Så vilka är vi att avgöra vem som behöver vem? Det enda rimliga att göra är att hjälpas åt att hitta hem. Och det enda rimliga att kalla de som behövs är alla.